Hej. Hej, välkomna. Vi är lite intresserade av att höra om vad det finns för teknik som man använder när man ska ta hand om kor. Oj, det har ju hänt ganska mycket. Vad gör ni här på Ericsson? Ja, vad gör vi här på Ericsson? Ja, vi bygger ju en massa spännande saker. Teknikspanarna är Teknikföretagens stora satsning för elever och lärare i mellanstadiet. Med Teknikspanarna vill vi hjälpa till att stimulera elevers naturliga nyfikenhet för teknik och lyfta teknikundervisningen i grundskolan. Teknikspanarna har funnits sedan 2004 och har nått flera hundratusen elever och tiotusentals lärare. Materialet utvecklas och uppdateras ständigt i takt med teknikutvecklingen i industrin. Den senaste upplagan består av ett digitalt lektionsmaterial, stipendier för att stötta teknikundervisningen och inspirationsmöten för lärare. Lektionsmaterialet är uppbyggt kring en tv-serie med spännande interaktiva elevutmaningar som eleverna arbetar med online. Serien följer tre ungdomar som filmar sina möten med inspirerande förebilder på olika teknikföretag. Avsnitten speglar bredden och visar allt från teknik i jordbruk. Vi ska dra ut lite mjölk för hand. Det är därför ni har fått dem där. Till The Internet of Things. Och det här trädet, det är då kopplat till internet. Och det tittrar. Efter avsnitten löser eleverna utmaningar och får svara på frågor inom samma tema. Läraren kan sedan enkelt följa hur varje elev klarat utmaningarna och hela materialet följer kursplanen för teknik. En viktig uppgift för teknikföretagen är frågan om kompetensförsörjning så att svenska teknikföretag kan fortsätta ligga i framkant. I dagens grundskola finns morgondagens medarbetare. Därför satsar vi stort på Teknikspanarna.